Hallå, du har varit här och slipat lite extra och fått lite specialbehandling och lite specialskydd. Hur känns kroppen och allt nu inför det som väntar? Känns bra. Jag har haft lite problem med en häl, men jag har fått bra inlägg nu som dämpar smärtan och det kändes bra idag på träningen, så jag är positiv. Känns jäkligt kul att vara här och det ska bli spännande på fredag. Mirakeldoktorn Dale Rees som tillverkade något åt det. Vad var det för speciellt med det? Nej, men det var väl att det var någon speciell sula då, som tar lite av smällen när jag sätter ner hälen i marken. Och det är det som har varit problem innan, att det kommer väldigt mycket smärta och det har gått att spela, men du vet, det gör väldigt ont och har påverkat lite i mitt spel. Men nu idag så testar jag en ny sula och det sitter ganska tajt och hårt och håller hälen på rätt plats och tar bort smärta. Så jag var jäkligt positivt, så jag är väldigt glad. Och Frankrike då? Vad tänker du inför den matchen med tanke på hur det såg ut senast i Paris? Att det blir säkert en annan match. Jag menar, vi gjorde en 100% insats och vi måste göra samma sak igen, men ja, vi får se till att vi vill ju spela samma insats som vi gjorde där borta och ta bort misstagen och samtidigt göra något mer mål framåt, och det hade varit den optimala insatsen, och jag tror det är det som krävs mot ett sånt här bra lag med så skickliga spelare. Så vi måste verkligen vara kompakta defensivt, sätta dit de chanserna vi får offensivt och inte göra de enkla misstagen, för då smäller det direkt. Kändes det orättvist med tanke på att ni inte fick med er någon poäng? Mycket, mycket. Jag tycker vi förtjänade minst en poäng. Vi hade till och med kunnat vunnit, men så är det ibland. Det kan vi inte tänka på nu, utan nu gäller det att blicka framåt. Och så ska vi se till att de får tillbaka på fredag. Och vi spelar hemma inför ett fullsatt Friends. Vi har alla chanser och vi har verkligen den här känslan. I och med att vi gjorde en bra insats där. Vi vann över Portugal och vi har vunnit de andra matcherna. Att vi kan göra bra saker, så vi har en bra känsla i gruppen. Blir det extra speciellt då en sån här samling när du vet vad som väntar i form av världsmotstånd och i form av fullsatta läktare och lite mer sommarväder? Det är mycket möjligt att det, i alla fall i min mag, jag tror säkert de andra också, att det pirrar till lite mer, man blir lite mer nervös och man blir ännu mer taggad på det sättet, att ett fullsatt Friends finns inget bättre, och mot ett världsmotstånd och en så viktig match. Det är nervöst, men det är också spännande och utmanande också, och det är de matcherna man vill spela, så alla här är hungriga på att spela. För egen del då, så blir det ju en helt ny grej som väntar nu efter sommaruppehållet. Hur känner du inför det äventyret? Lämna Norden, lämna Köpenhamn och sticka till Bremen och Bundesliga, Tyskland. Nej, men det var dags för mig att röra på mig, och det känns väldigt bra. Jag ser fram emot att komma dit ner och spela på annorlunda sätt och utveckla mitt spel ännu mer. Jag tror det är bra för mig att gå dit och spela mot ännu bättre spelare som kommer höja i mitt spel och utveckla andra delar av spelet som man kanske inte gör på samma sätt i Danmark. Så det ska bli kul att testa på en av världens bästa ligor och spela i Bremen inför fullsatta läktare. Det är någonting som jag har drömt om när jag var liten och som har varit ett mål för mig väldigt länge. Är det som också kommer krävas i och med att cementera en plats i en eventuell startelva här? För en jäkla konkurrens i det här laget nu. Det visar inte minst alla reserver som spelade borta mot Portugal. Ja, men det är det. Det gäller att göra det bra hela tiden i klubblaget, och sen självklart visa när du är här att du gör det bra, så man kan inte slappna av en sekund, utan det gäller att vara på tån hela tiden. Men jag hoppas att komma till Bremen och spela direkt i min plan. Sen vet man aldrig hur lång tid det tar att komma till ett nytt land och akklimatisera sig där, men min plan är att gå in där och spela direkt och förhoppningsvis göra det bra också. Det är det jag tänker på när jag kommer tillbaka efter semestern. Hur är tyskan då? Tyskan är så där faktiskt. Jag hade spanska i skolan, men jag har haft 8-10 lektioner, så jag är på gång att börja lära mig grunderna, men jag skulle inte säga att den är bra än. Du kommer nöta en del under sommaren då, eller? Det kommer bli en del säkert här nu sista veckorna, men framförallt så blir det all in när jag kommer dit ner. Och när man hör det varje dag så kommer man säkert ha lite lektion efter träningen. De vill att jag ska lära mig tyska, och de ser mig som en liksom en stor värvning och att jag ska bli en nyckelspelare i laget. Så då gäller det att jag kan prata tyska. Även om några av dem pratar engelska, men det gör inte alla. Nej, så är det. Slutligen, med U21 som väntar, du har ju åldern inne för att spela. Hur gick tankarna och vem var det som ville vad? Nej, jag hade ett samtal med Bremen, jag var där nere, och de sa till mig att de helst inte vill att jag ska spela. De kan inte stoppa mig, men de tyckte inte det passade så bra. De ser mig också som en A-landslagsman, och de tyckte att jag hade spelat det förra gången. Och min semester blir inte heller så lång som den kanske borde efter en lång säsong där jag spelat runt 50-54 matcher. Och det kommer en krävande säsong i Bundesliga. Och de startade igång ganska tidigt, så de ville ha mig på plats då. Och då kände väl jag att jag var tvungen helt enkelt att tänka på mig själv och min kropp. Och ge mig alla de bästa förutsättningarna för att lyckas i Bremen. Och då blev det ett nej tack den här gången.
Känns det pirrigt att komma ner dit till en sån stor klubb? Ja, inte nu faktiskt, utan det kanske kommer vara lite pirrigt i början, men jag är förberedd och jag har varit det ett tag nu, så jag tycker det är dags. Det är bra. Ja, lycka till. Tack så mycket. Bra.